Välkommen! Kan ni kortfattat beskriva er affärsidé? Jo, Alteco Medical, vad vi gör är att vi räddar livet på de patienter som annars skulle dö i blodförgiftning på intensivvårdsavdelningen. Er bakgrund, team och styrelse? Vår styrelse består bland annat av vår huvudägare Anders Altin. Sen har vi vidare också ett gäng väldigt erfarna personer med lång tid inom medicinteknik och internationell affärsutveckling. Ni gör inte vinst nu, men när räknar ni med vinst? Det är riktigt, vi gör inte vinst nu, men vi räknar med att nå ett positivt kassaflöde inom en tvåårsperiod. Ni är listade nu, va? Ja, vi är listade sedan februari-mars på Aktietorget. Har ni planer på att ta in mer pengar? Vad vi sa när vi listade oss på Aktietorget, att de pengarna i den listningsemissionen skulle räcka drygt ett år. Hur ser konkurrensen ut och varför väljer kunder era lösningar? Klart det finns konkurrent på marknaden som hjälper oss bygga marknaden inom det här segmentet. Det som är skillnaden, det är att Alteco har en modernare produkt som är överlägsen våra konkurrenter. Vad ser ni då som er största utmaning i dagsläget mot lönsam tillväxt? En av utmaningarna vi har, det är ju situationen i hälso- och sjukvården med begränsade resurser och konkurrens om resurser internt inom sjukvården. Varför tycker du då jag ska investera i ett företag? Jag tycker man ska investera i Alteco om man vill vara med och göra en skillnad för de patienterna som annars skulle dö i blodförgiftning. Samtidigt ska man ju tänka på också att det finns drygt 500 000 patienter bara i Europa och Ryssland per år som skulle kunna vara aktuell för den här typen av behandling. Så att potentialen är stor. Det låter som en stor potential. Tack så jättemycket.